Ja, då var det första dagen då på 2020. Och ja, jag nästan sover bort hela dagen. Det är nog konstigt gammalt som lever kvar, alltså, som den här dagen, det är ungefär som, ja, för mig känns det jämförbart med långfredagen. Det här liksom där det inte händer någonting. När jag tittar ut så är det bara nästan svartvitt. Det är så grått och sådana här, det ska vara bakfylleväder. Men nu har det inte varit så för mig. Men jag känner ju så någonstans ändå att... men det var skönt att bara göra ingenting. Titta på lite... Mycket bra tv har jag tittat på. Eller inte tv. Datorn då, liksom, för jag har ingen tv. Och det är jag jättenöjd med. Och sen nu då så har jag gjort ett litet ryck. Jag har ju tänkt hela tiden att jag skulle göra en ordentlig städning så att det ska kännas okej. Men jag har inte haft någon lust. Nej. Så att det får väl kanske komma i helgen då, för att det är ju snart helg igen och jag hade missat att jag var ledig på måndag också. Så att jag jobbar imorgon och på fredag och sen är det ledigt igen. Och tänk att jag har ett jobb som jag inte... Jag får inte ångest liksom att jag ska åka dit. På ett sätt så känns det knepigt att när... är ledig längre än vad jag brukar, då blir det alltid det här som att konstig känsla, ungefär som jag har varit hemma och firat från jobbet och inte hört av mig, eller, men det är ju inte så idag, men så var det ju ofta förut, så här som, vad ska jag säga liksom, varför jag inte hört av mig, varför, shit, och varför jag inte sjukskriver mig, men det sköter jag idag, och jag har inte varit sjuk heller, peppar, inte ens nu på julen, det kanske kommer nästa vecka då, bara för jag sitter och säger så här, men jag har tagit mig för en jättedisk. Jag har inte ens brytt mig om att diska. Jag tänkte, nej, jag gör det någon annan dag. Och nu har jag gjort det. Även om jag inte har liksom varit duktig att städa och så här. Och jag har ju plockat grejer, men så har jag tagit disken. Och bara det är en befrielse. Att jag slipper liksom, när jag kommer hem då från jobbet imorgon. Sådär. Och sen kan jag faktiskt rekommendera en underbar film. Om ni vill skratta lite grann. Jag har den på DVD så att jag kan titta många gånger som helst. Men den finns på SVT Play och den heter Att angöra en brygga. Åh, vilka dårar! Det finns ju bara två stycken som kan hitta på en sån knasig film. Och det är Hasse och Tage. Alltså, tack så jättemycket för den skatt. Alltså som ni har lämnat efter. den är bäst i början. Den är absolut bäst i början. Och
Oh shit. Och hur man kan få till en hel film alltså, som handlar om att några galningar i en segelbåt ska komma och fira kräftskiva på en ö. Och jag kan skratta. Jag ser allt det där framför mig. Den är så underbar. Alltså. Filmen handlar i stort sett om det. Hur fan de ska komma in och kunna kliva av båten och ankra fast den vid bryggan och så att de får fira sin kräftskiva. Det blir ingen. Men den är så galet rolig. Alltså, så jag skulle kunna sätta på den igen. Och det är ungefär som... Jag har ju sån konstig humor. Alltså, det är ungefär som Mr. Bean eller Fangebygge eller någonting. Ungefär så. Jag kan titta om och om. Jag vet precis vad som händer. Men det är så... Och så är den här filmen också. Jag ser allt det där galna framför mig. Liksom. Jag kan det. Men ändå så... Och jag skrattar lika gott varenda gång. Och det är schysst. Det är jätteschysst. Så då. Sen har jag legat och somnat här. Låg emellanåt under dagen i soffan. Och så flyger jag upp och nu ska jag göra det där. Och nu ska jag inte glömma att hämta det där i kök. Eller, och nu ska jag liksom... Ja, vad var det jag skulle göra? Vad var det som var så viktigt som jag inte skulle glömma? Och sen då bara inse, nej men snälla människa, du drömmer. Du har bara drömt. Jag vet inte, jag kanske inte ensam om det. Eller, men då känner jag liksom, är du bäng i huvudet? Eller, ja, och ibland så kan jag känna, jo det är nog så. Så lägg dig ner och sov igen, din snurra. Oh shit. Ja, så är det. Det är gott med mig. Jag har hunnit med också och fundera lite. Liksom vad... Shit alltså. 2020-talet. Jag undrar vad som händer. Jag undrar om jag lever så jag får vara med på 20-30-talet. Det är ingen självklarhet. Men... ja, det är liksom 10 år dit. Och jag vet ju inte vad som händer imorgon. Här för någon timme sen så höll jag på att kväva mig när jag skulle käka middag. Så att... Så snabbt kan det gå. Jag höll på att sätta en kycklingbit i halsen. Det var riktigt otäckt. Och så håller jag på hela tiden. Så jag behöver nog inte fundera på liksom 20-30-tal. Utan liksom, vara med här och nu istället. Det är viktigare. Så där. Och, nej, det var det schysst. Det känns jätteschysst. Och jag har vila. Jag tror att det är det jag har behövt. Jag har vila verkligen. Alltså, och det känns så lugnt. Och framförallt. Jag har inte gjort något tokigt. Jag behöver inte skämmas. Jag behöver inte vara orolig. Liksom, om jag har gjort mig osams med någon. För det är inte så idag. Och det... Tack gode Gud för det. Att jag slipper sånt. Som ligger här och vrida mig i ångest. Och fy fan, vad var det som hände egentligen? Och
Alldeles för många gånger har det varit så. Inte bara nyår utan var och varannan dag var det ju förut. Liksom. Och, men nu snubblar det på framåt. Ja, först är det 11,5 år. Liksom. Och det är ju inte så långt. Men det är också framtiden. Men shit alltså. Jag får med 2020. Ja, det är häftigt. Spännande att se. Nu ska jag fortsätta bara göra mig lite förberedd för morgondagen då. Så ifall jag inte kan somna. Antagligen är det så då. Jag vänt på dygnet. Så att då kan det vara schysst att ha prylarna klara. Så att det är bara att klä på och åka. Och det ska jag göra nu. Ha det gott.